Hej, jag skulle vilja ta några minuter och berätta om hur Atea arbetar med leverantörsgranskningar. Och innan jag börjar med det så skulle jag bara vilja visa den här bilden som visar komplexiteten i leverantörskedjan. Någonstans så bryts de här mineralerna som sen blir till metaller som hamnar i våra produkter. I det här fallet, om man tittar på den här bilden, så ser vi att Kongo som exempel, mineralerna hamnar sedan i smältverk i framförallt Asien, men det finns även smältverk i övriga världen också. Därefter hamnar de hos olika fabriker som tillverkar komponenter, och till slut så hamnar just de här komponenterna i en färdig produkt som till sist då hamnar i Sverige. Och det innebär att det är en väldigt komplex leverantörskedja, och i Ateas arbete med att granska leverantörerna så använder vi internationella ramverk, till exempel OECD. Och det innebär att vi tittar på en massa olika områden. Vi tittar på leverantörskedjan som helhet, men vi gör också bedömningar på en rad olika områden, riskbedömningar på varje tillverkare. Så då tittar vi bland annat på mänskliga rättigheter, vi tittar på diskriminering, vi tittar på tvångsarbete, vi tittar på övertid och liknande. I princip samma principer som finns angivna i FNs Global Compact som vi också följer. När vi gör den bedömningen, då gör vi en riskgradering 1-5. Där 5 är en hög risk och 1 är en låg risk. Och då kan man säga att en stor del av den här leverantörskedjan befinner sig i det som man kallar för högriskländer. Det innebär att det finns en lite högre risk för brott mot något av de här mänskliga rättigheter eller tvångsarbete eller övertid. Så när vi gör den här bedömningen, den samlade bedömningen ger oss ett resultat per tillverkare som då säger att antingen den här tillverkaren har vi en hög risk, eller så har vi en låg risk, eller så har vi en mellanrisk helt enkelt. I de fall som vi har en låg risk, då gör vi en årlig bedömning, granskning. Titta på hur deras arbete fortskrider. Men i de fall som vi ser att det finns en hög risk, att vi har fått kännedom om avvikelser i något av de här leden, då innebär det att vi begär verifikat från den berörda tillverkaren. Och verifikat, det kan vara till exempel revisionsprotokoll, att man visar att man har gjort revisionen på just den här platsen. Att man har vidtagit åtgärder efter att man har hittat eventuella avvikelser. Och det kan vara också bildbevis, före och efterbilder, som om det handlar om ombyggnationen av fabrik eller liknande. Och det är så vi på Atea har valt att arbeta med framförallt tillverkaren, att i de fall som vi ser avvikelser, då vill vi tillsammans med fabriken försöka komma fram till en lösning helt enkelt gemensamt och tillsammans då skapa bättre arbetsförhållanden. Vart den är någonstans i den här leverantörskedjan. Men så har vi då ett fall där vi inte får de här verifikaten som vi har begärt. Det vill säga, vi får inte de här revisionsprotokollen, eller vi får inte åtgärdsplaner som stämmer överens med den avvikelsen. Vi har svårt att bedöma huruvida de är tillräckliga eller inte. Och då står man inför två alternativ egentligen. Och när vi hamnar i ett högriskläge, då kan man säga att det ena alternativet är ett så kallat standstill-läge, det vill säga att vi säljer inte den här produkten förrän vi får de verifikaten som vi behöver för att bedöma att den här risken är hanterad. Men sen i ett yttersta läge då så handlar det om att faktiskt avsluta avtalsförbindelsen eller affärsförbindelsen. Och det är det man ser på den här bilden, att när vi gör den här bedömningen så det man ser är ett antal olika tillverkare, så C till den här bilden står för företag, och de flesta hamnar ju då på låg risk där vi inte har sett den här problematiken, helt enkelt. Det som följer efter att vi har gjort den här riskbedömningen, att om en tillverkare hamnar på ett rött eller gult läge, då gör vi en särskild uppföljning. Och den sker kontinuerligt till dess att vi har fått de verifikaten som vi vill ha, helt enkelt. Åtgärdsplanen ser ut som så att vi gör en separat riskbedömning helt enkelt. Vi tittar på vilka åtgärder som behöver vidtas. Det kan handla om sannolikheten och av att vi får de verifikaten vi behöver eller inte. Det kan handla om att vi får en tydlig kontaktperson hos tillverkaren så att vi får informationen i korrekt information och skyndsamt framförallt för att göra en korrekt bedömning. För oss på Atea är det här väldigt viktiga frågor, och vi tror på ett långsiktigt samarbete med både kunder och leverantörer i de här frågorna. För exakt ett år sedan så startade vi på Atea ett upprop mot konfliktmineraler som syftar just till det, samarbete och långsiktighet. Idag är över 300 företag och organisationer anslutna till det här uppropet som syftar till att få till bättre villkor i den delen av leverantörskedjan.
Har du frågor om hur vi arbetar på Atea, kontakta gärna oss.